De viktigaste prioriteringarna för det kommande året handlar mycket om att få återhämtningsbudgeten att landa bra, att vi satsar på den interna marknaden, att vi får ekonomin att växa och komma på fötter igen och att vi ser till att allting går i en klimatvänlig riktning. Vi är glada att 30% av långtidsbudgeten kommer att satsas på miljö och klimat, men det finns så mycket mer att göra. Vi kommer också jobba hårt med djurvälfärdsfrågorna där vi nu får ett granskningsutskott och jag kommer vara en av ledamöterna. Och vi fortsätter arbetet med miljö, klimat och inre marknaden.